vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Startbilen lämnar fältet. Ett Vichy Griff är kvick ut. Det är också nummer 2 Miss Pixel som provar för ledningen. 2 Miss Pixel till ledningen. Utifrån kommer favoriten 4 Allegra B och nummer 7 Alicia Bore. Tuff körning. Ja, det är tajt här inne första sväng. Full fart på nummer 7 Alicia Bore i minnet 4 Allegra B. Men det ser ut som att den utvändige 7 Alicia Bore snabbast och tar ledningen här i första sväng. Och gör det före nummer 2 Miss Pixel. Och då är favoriten nummer 4 Allegra B som första häst i andra spår. Följs i rygg om nummer 3 Pearl Face. Invändigt är 1 Vichy Griff. 1.07,9 första 500 meter. Ja, men det gick ju rejält fort i inledningen, så att föga oväntat, och vi vet ju också att banan är blixtsnabb. 8 Global Tenderness och 9 Sincerely Face har haft markförluster. Vi går in på sista varvet då med nummer 7 Alicia Bore i ledningen. Första häst i andra spår 4 Allegra B. I rygg på ledaren då nummer 2 Miss Pixel och i tredje spår nummer 6 Melissa Montoya. Tuff uppgift för 4 Allegra B med bara ett lopp i kroppen. Dödens är stentuff inledningen, så att det vill till en mycket, mycket bra prestation från favoriten om det ska bli seger. 7 Alicia Bore med 4 Allegra B på utsidan. 1000 meter efter en 11,6. I rygg på ledan finns nummer 2 Miss Pixel. Andra par utvändigt för 3 Pearl Face. Utvändigt är 6 Melissa Montoya. Längre ner i andra spår finns nummer 5 Chiquitita Diablo med nummer 1 Vichy Griff på insidan, och så avslutar nummer 10 Aqua Devi. Men nu har favoriten gett sig in i leken. Ja, ledaren ser ut att ha problem att försvara sig mot nummer 4 Allegra B som kommer in på upploppet med ett grepp, men det är fortfarande en bra bit kvar till mål. Nummer 4 Allegra B leder, utmanas nu utom nummer 3 Pearl Face. Nummer 4 Allegra B leder, har skaffat sig en säker ledning här mitt på upploppet. Mellan hästar försöker 2 Miss Pixel. Här kommer nummer 5 Chiquitita Diablo också. 4 Allegra B leder. Här kommer nummer 5 Chiquitita Diablo, men nummer 4 Allegra B. Mark Elias på väg till vinnarcirkeln. Allegra B, tränad av pappa Conny, har precis vunnit Börjes i Tingsryds lopp som favorit. Grattis! Tack så mycket. En bra vecka för den här rödvita dressen. Ja, verkligen. Allegra B gör det bra. Tufft lopp, men hon kämpar bra och vinner ganska säkert. Ja, blev dödens, även om vi inte ville ha den egentligen. Men sjuan var helt enkelt lite för snabb och jag vill inte köra på henne från början i medan hon kan hetsa upp sig. I onödan då tog jag en dödens istället. Sen såg man ju att hon körde väldigt bra in i mål. Hon har varit borta länge efter den snygga segern på Solvalla i Elitloppshelgen förra året. Vad har det varit för problem? Jag har helt enkelt fått en skada på ett ben. Det har läkt nu. Hon fick träna igen. Och jag är nöjd med henne i Kalmar. Såklart resultatet blev bara en 4, men det får man ta ibland. När hästen har varit borta ett tag, och idag så att hon är tillbaka i toppform. Härligt. Vad har du känt efter Campo Bahia seger i lördags? Ja, en glädje helt enkelt. Precis som farsan. Så jobbar vi hårt helt enkelt, det gör nog alla män, eller det gör nog alla inom travet, och man vet vilken lättnad det är sen att det går hela vägen. Ofta så sliter man och jobbar dag och natt, och sen tyvärr finns det bara en vinnare, och om man är vinnaren då är det en väldigt stor lättnad. Härligt, grattis till dig Mark. Tack så mycket. Mark Elias, vi har 6-3, börjar sitt tingsrydslopp med Allegra B.